EM-bevakningen på Svenska Fans presenteras av Unibet. Jag tycker att det är mentaliteten på folk. Det är liksom, det ska vara skönt allting. Ta inte allt så jävla allvarligt, utan slappna av, vad fan det. Om du inte kommer med första bussen, då tar nästa buss då. Eller, ja. Bara laid back, humor. Det är alltid en humor med i bilden. Och det är gött att skratta. Jag hade nog sagt England. Liverpool, alltså framförallt Liverpool. Vi hade 3 år där som var helt gudomliga. Jag hade gärna stannat där hur länge som helst. Det är också mentaliteten. Det är samma mentalitet som Göteborg. Nära till humor. Inte så jävla allvarligt. Det är gamla nedlagda varv. Det är en hamnstad. Liksom. Allting är så jävla likt Göteborg. Ja, det finns en grej faktiskt som jag måste genomföra någon gång. Jag måste åka till Australien. Och göra ett par grejer där. Gå ner i en bur med vithajar. Jag ska sitta i buren alltså. Och så åker jag runt på någon sån här safari med en expert. För de har ju för fan världens giftigaste spindel. De har världens giftigaste fiskar, farligaste krokodiler. De har allt som är farligast och giftigast. Jag skulle vilja se allt det där. Pang, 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 pang. Och även kängurur och sån här kvaler och grejer. Men just åka dit och se allt det här. För när man ser, jag gillar ju mycket naturprogram och sånt. Det kan man inte tro kanske, men jag sitter och kollar på naturprogram ibland. Men det är det här med de här bästarna, krokodiler som sväljer hela i. Bara hoppar upp och så nyper de. Flodhästar, men det finns ju överallt. Men just vithajar är också gigantisk. Alltså det finns inte mycket som slår att sitta ute i 20 graders värme eller 25, ta en kall öl. Det är inte mycket som slår det. Och som är bra folk runt omkring sig. Man sitter och garvar och skrattar och dricker bira. Det är världsklass. Det hoppas jag, för och det är ju inte för att jag ska spela Allan och bara liksom spela det, utan det är jag ju. Alltså jag ser inte de här problemen liksom. Se hur du kan lösa det istället. Fan. Tänk inte så jävla, alla som gnäller på allting så fort det är någonting, och nu regnar det. Och vad fan ska du göra åt det då? Alltså allvarligt, och det här med pandemin nu, det är klart det är skittråkigt. Men vad ska du göra då? Vad ska jag göra åt det? Nej, det är bara jag som är sånt. Jag har alltid varit likadan. Jag hoppas att jag är likadan nu som jag var för 40 år sedan, och det tror jag. Så jag har ingen anledning att kaxa till mig. Jag har haft tur och lyckats med fotboll och haft ett jävla flyt att komma med här och där. Så, och jag respekterar allt och alla, vad fan, läkare och allt vad det är för någonting. De har lyckats med det, jag har inget jävla märkvärdigt. Ja, i huvudet är man ju 15. Men, man försöker ju liksom, inte vara löjligt ung och sådär. Man får ju rätta sig efter hur fan, man är över 60 nu. Men att liksom, säger man. Välta in sig i någon jävla åldernöja, att man bara, vad gammal jag blir nu. Vad fan ska jag göra åt det då? Det har åt det en grej. Och så, det finns ingenting du kan göra åt det. Försök göra det så gott som möjligt, va? Och sen inte liksom börja färga håret svart eller vad fan. Nej, nej, nej. Var som du är bara. Det bästa är ju att hon är glad och positiv och alltid glad liksom, och vill folk väl och hjälper gärna till om det krisar till sig någonstans. Sämsta är väl kanske då att man kanske tar allting för enkelt. Att det är aldrig någonting som är allvar liksom. Man kan väl tycka det ibland att man, ja fan. Kan du ta någonting på allvar någon gång, säger Camilla till mig 100 gånger. Ja, vad fan ska jag göra åt idag? Så det är kanske det som man kanske skulle vara lite mer allvarligare någon gång kanske. Ja, om man ska gå in på seriefigurer, ja. Det är min totalfavorit. Han har ju ett liv. Han går ju där och bara käkar sina bananer och lite äpple och grejer. Och så ananas och njuter av livet. Och är det någon jävel som är elak mot hans kompisar, då smäller det till ordentligt. Alltså. Så där är ju, jag är lite balodig kan man säga.
Ja, det är definitivt inte kläder och skor och sånt där. För det är så jävla tråkigt att gå och handla. Spyr och gå in i butik. Så jag lägger nog mest pengar på. Och man är med sina barnbarn och sånt där. Och de allmänt bara slösar i lite grann på glass eller på godis eller vad fan det nu är för någonting. Sen går ju, måste jag ju erkänna, att det går ju ganska mycket pengar till bira. Så det är väl det som det mesta går till. Alltså höjder är ju inget kul alltså. När man har kontakt med marken, liksom, om du står uppe vid alltså, flygplan och grejer eller så högt så du inte har kontakt. Jag vet, jag har hoppat ett fallskärmshopp. Då var ju livrädd på vägen upp. Men när man väl kommer ut så har du har ju liksom ingen kontakt med marken. Så det är inga problem. Men stå på en bro eller någonting 25-30 meter upp. Fy fan. Det är inget kul. Ja, det vet ju folk också, men det är inte många som pratar om det. Jag har ju faktiskt varit elektriker en gång i tiden. Och på Emil Lundgrens elektriska hade folk sett hur mycket jag kan om det elektriska idag, så hade de trott att jag ljuger. Man är ju helt borta. Just då var man ju inne i det liksom. Jag skulle inte börja plocka ihop ett väggetag idag, för då hade det gått till helvete.